Vi har haft ett mindre läckage av salpetersyra från en 1000 liters plastbehållare. Cirka några tiotals liter salpetersyra runt ut på mark. En truckförare som hanterade behållaren har förts till sjukhus för observation. Hur vill du beteckna den här olyckan? Det är en väldigt liten incident. Och en incident som normalt sett inte ska förekomma. Och i det här fallet så vet man inte riktigt varför den har förekommit. Men en mindre incident som har resulterat i några tiotals liter utspill salpetersyra på mark. Om hela den här behållaren med en kubikmeter hade läckt ut, vad hade hänt då? Det hade förmodligen runnit ner i de dagvattenbrunnar som finns på det området där den här behållaren hanterades. Så det hade inte varit någon fara för någon människa här? Inte mer än för den person som var i närheten på samma sätt som nu, eftersom det är ett område som inte normalt sett befolkas av så särskilt mycket människor. Hur vanligt är det att sådana här olyckor sker? Det är inte alls särskilt vanligt. Hur jobbar ni annars när ni får ett sånt här larm att det har varit ett tillbud med tanke på den olyckan som skedde 2005? Vi har en beredskapsorganisation som med mycket kort varsel kan rycka in för alla typer av incidenter, stora som små. Det här är en i våra ögon väldigt liten incident, så därför har vi inte aktiverat vår beredskapsorganisation, utan det här hanterar vi som en normal incident där vi tillkallar räddningstjänst, som vi också gjorde i det här fallet. Ja, salpetersyra är ju en stark syra som är väldigt reaktionsbenägen med vad vi kallar organiskt material, till exempel torrt gräs, träpallar och liknande. Då bildas någonting som heter nitrösa gaser. Och de är otrevliga, giftiga, om man får i sig större koncentrationer. Det värsta med de här är ju att man kan andas in det idag och få symptomen 24, kanske 48 timmar senare. Och därför är en person för till sjukhus för observation. Det är en säkerhetsåtgärd. När ni får sådana här larm, agerar ni på ett annat sätt nu jämfört med innan den förra olyckan 2005? Nej, det är väl i stort samma agerande. Nu fick vi ju tidigt besked reda på att det var begränsade mängder. Man pratar om 20-30 liter, någonting sådant. Och det är liksom inte mycket, inga mängder att prata om i de här sammanhangen. Sen är det ju med Kemira att vi har ett bra samarbete. Kända produkter, inga större överraskningar, utan man vet vad det är och vad det är för produkter och hur de reagerar. Men om det hade varit en större olycka, vilket det kunde ha varit, har ni ändrat beredskapen sen förra olyckan? Vi har väl fått bättre kunskap sen förra olyckan, men beredskapen är densamma.